Hej och välkomna till Gamla Uppsala museum där vi under påsklovet kör Lovstudion. Välkomna! Dagens specialgäst är Midgårdsormen. Tjena, tjena Midgårdsormen. Vad roligt att du vill vara här idag med oss. Åh, det var bara trevligt att få komma. Ja, berätta lite grann om dig själv, Midgårdsormen. Vilket roligt namn du har. Ja, alltså det är så här att jag älskar att simma runt och äta vikingaskepp. Och jag blev så stor så jag räckte runt hela Midgård. Och därför fick jag namnet Midgårdsormen. Wow, du är verkligen riktigt, riktigt lång. Ja, det kan man säga. Men vikingaskepp är goda, eller hur? Ja, det håller jag nog inte riktigt med om. Men vad roligt att du ville komma hit till oss idag. Vad kul att se er. Ja, tack. Tack, tack. Hej. Hej. Midgårdsormen alltså, hör ni. Tack. Nu ska vi snurra och se vilken värld vi hamnar på. Svartalfheim blev det idag. Över till vår reporter som ska berätta mer om det. Svartalfheim. En plats som tar ganska lång tid att uttala. Men ganska mycket mindre tid kommer gå åt innan vi får veta mer om den här spännande platsen. Jag har bjudit in vår expert Gunilla som ska prata mer om Svartalfheim. Välkommen Gunilla. Tack så jättemycket. Berätta mer. Svartalfheim är en plats uppe i bergen, eller rätt sagt i bergen, i fullt med grottor där det bor dvärgar. Berätta mer, vad är det här för figurer, dvärgarna? Ja, dvärgarna är mytologiska väsen. Vi vet inte deras storlek eller hur de såg ut, men vi vet att de är otroligt skickliga hantverkare. Vad tillverkar de om de är bra hantverkare? Magiska föremål. Tänk er stora, stora skepp som man kan vika ihop och stoppa i fickan. Eller varför inte en ring som droppar andra ringar var åttonde dag? Det låter extremt praktiskt. Jag skulle vilja känna de här dvärgarna lite närmare. Tack Gunilla. Vill du säga någonting mer om Svartalfheim? Bli vän med en dvärg. Bli vän med en dvärg. Tack för mig. Studion tillbaka till er. Tack Amanda. Vad spännande. Det var allt från dagens lovstudio. Hej då!